Det finns en lång rad idéer om hur man ska organisera verksamheter. Ibland kommer det generallösningar av typen one best way, där ett sätt att organisera sig svarar bäst för precis alla organisationer. Ibland så dominerar idéer om att man ska analysera organisationens omgivning och på det sättet anpassa organisationens struktur till omgivningen. Naturligtvis måste det finnas utrymme för sådana idéer, men det finns en speciell kategori idéer kring organisation som vi vill varna lite för i den här boken. Det är den så kallade pop-management. Pop-management handlar om föreställningar om hur organisationer ska organiseras som är baserade på förenklade antaganden om hur organisationer fungerar. Det första problemet är att pop-management har en ganska ensidigt normativ slagsida. Det finns oftast en specifik intressegrupp, nämligen ledningen, som pop-management vänder sig till och därmed exkluderar en rad andra intressen i organisationen. Det andra problemet är att pop-management ofta arbetar med allt för grova förenklingar. Man kommer med the silver bullet, silverkulan som ska skjuta alla varulvar. Problemet är att organisationer är väldigt komplexa sociala system. Och det där med silverkulor, ja, det fungerar faktiskt inte i verkligheten. De baseras på ganska dålig vetenskaplig evidens och oftast anekdotisk bevisföring. Det här är problematiskt. Innan vi diskuterar pop-management så måste vi emellertid göra en distinktion kring olika sätt att se på hur teorier fungerar. Ett sätt att tänka sig teorier är att det handlar om avbildningar av verkligheten, det vill säga teorin ger en objektiv bild av hur verkligheten ser ut och fungerar. En sån här avbildande eller deskriptiv syn på teorier handlar också om att teorier är värderingsneutrala. Problemet är att det här inte riktigt håller. Alla teorier innehåller på ett eller annat sätt värderingar. Om inte annat, så minimalt, så handlar teorier om att man fokuserar på någonting och inte på någonting annat. Det vill säga, redan från början har vi bestämt oss för att effektivisering av produktion är intressant. Vad arbetet betyder för människor som jobbar i organisationen kanske är mindre intressant. Och här finns det ju en värdering. Vad är det som är viktigt? Vi bör nog betrakta samhällsteorier allmänt och även då organisationsteorier som normativa. De försöker säga på ett eller annat sätt vad man bör åstadkomma. Och det här är alltså inte ett problem, utan det är någonting som måste hanteras. Då det blir ett problem är när det här normativa innehållet inte erkänns, utan när en synvinkel, en typ av värderingar görs till generella som om de vore allmängiltiga. Då får vi problem. Istället för att betrakta teorin som en avbildning av verkligheten så bör man kanske betrakta teorin som en språkbildning av verkligheten. Teorier innebär att vi skapar begrepp. De innebär att vi skapar modeller som gör att vi kan begripa oss på hur verkligheten fungerar. Och om vi har fler språk tillgängliga så är det bra. För då kan vi hitta fler infallsvinklar på att förstå en social situation eller en organisation och hur den ska fungera. Men återigen så får vi problem när vissa språk gör anspråk på att vara allmängiltiga och tillvarata allas intressen. Så är inte fallet. Och här har vi problemet med pop-management. Vanligen vänder sig pop-management till företagsledningen, och företagsledningen har en huvudsaklig uppgift, nämligen att göra aktieägarna glada. Ja, ibland så kanske det är kommunledningen som ska göra väljarna, eller kanske hellre kassakistan, glad. Men man kan undra, varför just dem? Det här kommer fram i till exempel modeller för Corporate Social Responsibility, CSR, som för närvarande är ganska populärt. Hur ser de modellerna ut? Ja, man brukar prata om att det ska vara ekonomiskt hållbart, att det ska vara en laglig verksamhet, och möjligen kan organisationen ägna sig åt filantropiska intressen, det vill säga bry sig om miljö till exempel. Men om man ser på logiken här så säger man alltså att i första hand ska organisationen ta hänsyn till sin ekonomi. I andra hand ska den ta hänsyn till lagar. I tredje hand så ska den ta hänsyn till miljön. Här tycker jag man måste börja ställa frågor. Borde det inte till exempel vara tvärtom? Att vi i första hand måste se till att organisationer faktiskt inte förstör planeten vi bor på. Självklart parallellt med detta att vi lever upp till de lagar som finns. Och möjligen efter det så kan vi börja diskutera om det är lönsamt att hålla på med det vi håller på med. Det här är det ena problemet med pop-management. Och ja, möjligen så hårdrog jag lite alldeles nyss. Men
återigen, frågorna måste ställas. Det andra problemet i popmanagement är de här grova förenklingarna och ofta felaktiga föreställningar om hur saker och ting fungerar. Jag ska ge två exempel. Det första är kultur. När popmanagement diskuterar kultur så säger man ofta att kultur är någonting som designas av organisationsledningen eller att organisationsledningen har ett avgörande inflytande på kulturen och att kulturen kan styras och kontrolleras för att organisationen lättare ska kunna nå sina mål. Det stämmer inte. Om man kan någonting om organisationskultur så vet man att organisationskultur är mångtydiga och komplexa fenomen. Att den absolut inte är enkelt styrbar. Möjligen under vissa speciella omständigheter. Det vill säga, det löfte popmanagement inom kulturområdet ställer ut handlar om en lättstyrd organisationskultur som tjänar organisationens syften. Ja, där organisationens syften ändå oftast är ledningens syften. Och det här blir ju jätteproblematiskt om vi ställer det i relation till hur organisationer fungerar. Den som tror på popmanagement kommer känna sig misslyckad när de här kulturförändringsförsöken inte alls leder till kulturförändring. Men det är ju inte personens ifråga fel, utan det är faktiskt popmanagements fel. Ett annat exempel är ledarskap. Popmanagement har ofta en stark föreställning om att ledare är väldigt centrala figurer i organisationer, att ledarskap alltigenom är positivt. Jag har till och med sett exempel på böcker där man har skrivit att vi definierar ledarskap som någonting gott för att inte behöva dras med problem som Adolf Hitler eller Josef Stalin eller Pol Pot. Det här är naturligtvis väldigt naivt, men det finns en vilja här att framställa ledarskap som någonting väldigt positivt och någonting som alla behöver. Man pratar om transformativt ledarskap, om autentiskt ledarskap. Men problemet är förstås att det här är, för det första, om det finns någon substans i det här så är det oerhört sällsynta fenomen vi pratar om. En genomsnittlig mellanchef i en genomsnittlig organisation kommer aldrig befinna sig i den situationen. Vilket innebär att ställa de kraven på den här personen är ju jätteproblematiskt. Vederbörande känner sig misslyckad för att de inte når upp till någonting som de inte skulle kunna nå upp till. Det andra är att popmanagement naturligtvis tjänar en massa pengar på att skicka folk på chefsutbildningar. Och alltså ödslar organisationen resurser på någonting helt i onödan. De kunde placera de pengarna på betydligt bättre ställen. Det tredje är att man bidrar till det vi kallar för ledarskapsromantiken. Det vill säga föreställningen om att ledarskap är alltigenom positivt och gott. Och det fjärde är att, återigen, om man kan lite om organisationer så vet man att ledarskap fungerar inte på det här sättet. Ledarskap handlar minst lika mycket om följarskap. Det handlar minst lika mycket om management och chefspositioner. Det vill säga, om vi vill åstadkomma någonting i organisationer, om vi fokuserar på ledarskap, det är ett ganska bra recept på misslyckande. Inte på att åstadkomma en relevant och substantiell förändring. Att vaccinera mot popmanagement är faktiskt ett av de huvudsyften som jag och Tommy bestämde oss för när vi skrev den här boken. Vi menar på att popmanagement faktiskt är direkt skadligt för organisationer och någonting vi måste utbilda oss bort ifrån. Vi måste lära oss att se att organisationer behöver många olika språk och att grova förenklingar, anekdotisk bevisföring och ensidiga effektivitetsintressen inte är en väg framåt. Popmanagement är inte en lösning. Möjligen är den ett problem.